Hej på er, jag hoppas att ni mår bra. Som vissa av er vet så fyllde jag 30 för lite mer än en månad sedan. Och jag fick inte min födelsedagspresent av min sambo förrän exakt en månad efter jag hade fyllt år. Jag fick min present 1 november. Men jag trodde aldrig att han skulle köpa detta till mig. Men det gjorde mig faktiskt rörd, för att det känns såhär, alltså jag förstår att han tycker det är jobbigt att bo i vår lilla lägenhet med alla växterna. Men ändå så uppmuntrar han mitt intresse, vilket gör mig jätteglad. Och jag ska inte hålla ut på det. Jag tänkte visa vad jag fick i födelsedagspresent av honom och hans mamma. Jag fick en Smart Garden av Click & Co. Den här är köpt på Servera. Det här är alltså ett växthus, kan man väl säga, där jag kan odla i stort sett vad som helst. Och han var snäll och köpte lite kapslar till mig. Så jag har den här som är sallad. Och sallad är någonting som jag älskar. Av alla grönsaker så älskar jag att ha sallad till min mat. Jag tycker det är någonting som jag måste ha. Så jag blev väldigt, väldigt glad över den här. De här kostar 119 kronor. Och nu vet inte jag hur mycket det kommer bli. Det står här att man kommer se tecken på att den växer inom 1-2 veckor. Den kommer att nå sin fulla storlek efter en månad. Och jag kommer kunna ha den i 1-2 månader. Och det är ju olika beroende på om man har det här en sallad. Och sen hade han köpt gula tomater, och de här växer ju annorlunda mot salladen. Så här kan jag se livstecken efter 2 veckor. De når sin fulla storlek efter 3 månader och jag kan äta dem i 4 månader. Jag är lite dock skeptisk, för att tomater blir ju stora, så det här hoppas jag är tomater som inte blir liksom 1,5 meter höga. Då har vi lite problem. Sen köpte han även dill. Och jag förstod inte riktigt varför han köpte dill, för att det är någonting vi aldrig äter. Men han hade råkat blanda ihop det här med persilja. Men han försökte i alla fall, och det tyckte jag var så himla gulligt. Jag har inte packat upp den här, för jag tänker att det här ska vi göra tillsammans. Och alltså min stora dröm är ju att ha en trädgård där jag kan odla snittblommor, där jag kan odla mat. Jag älskar ju sånt, alltså kolla sånt på YouTube. Garden Answer är ju typ en av mina favoritkanaler på YouTube. Men vi bor liksom i en etta, vi har ingen möjlighet att odla. Så jag tycker ju att det här är ju det perfekta alternativet för oss som bor väldigt litet. Han köpte den minsta storleken till mig. Och om jag har uppfattat allting rätt så kan jag odla 3 grejer samtidigt, alltså 3 kapslar. Det finns en större storlek och då kan man odla 8 kapslar, men det blir alldeles för stort i vår lilla lägenhet. Och skulle det nu vara så att jag tycker om den här jättemycket och vi förhoppningsvis flyttar till större lägenhet någon gång, så kan man ju alltid uppgradera och köpa mer och odla på helt enkelt. Låt inte en lägenhet stoppa er från att odla. Men vi ska ta och packa upp den här nu, för jag är väldigt nyfiken på hur den ser ut. Jag har ju som sagt inte öppnat den. Då ska vi se hur jag smidigast gör detta. Men det känns som att jag bara ska kunna dra den. Ja, den satt verkligen då. Ska vi se. Får ju ni se innan jag ser här. Så. Jag kommer lägga den ner bara för att. Eller ska vi se. Oj, här var det ännu mer kapslar. Och det står welcome. What makes growing plants truly magical for me is what the Japanese have discovered hundreds of years ago via the art of growing bonsai trees. You embark on a journey and get a sense of balance as you watch the tree grow. What matters is not how you shape or alter the plants, but how they change and alter you. This is exactly what I wish for you with your new garden. A newly found sense of balance, happiness and peace. Happy, click and growing. Och det är ju verkligen det här som jag känner
med mina växter att de förändrar mig mer än vad jag förändrar dem. Vi ska se. Så här ser det alltså ut. Jag ska försöka ta ut den här. Oj då. Här har jag även fått en manual hur jag ska göra och det kommer jag behöva läsa. Här står det Ready, Set, Grow. Oj herregud, här var det verkligen grejer. Och jag är så oteknisk av mig. Aha, här har de olika kontaktuttag. Vi har ju redan bestämt vart den här ska sitta här hemma. Så blir ett vanligt uttag för oss. Jag har nu läst manualen och det här är väldigt enkelt, väldigt simpelt. Det här är perfekt om man liksom vill få sina barn att kanske börja äta mer grönsaker. För jag tänker att barn tycker nog det är roligt om de själva odlat det, vilket vi vuxna tycker. Och det som jag läste även i den här är att man kan odla så himla mycket. Man kan odla vilda jordgubbar, oregano, chili, gula tomater, dwarf peas, vilket jag antar är ärtor, dvärgärtor. Jag vet inte riktigt om det heter så i Sverige. Man kan odla gul paprika, jag kan odla lila chili, petunias, vilket är ätbara blommor. Jag kan odla sallad, jag kan odla palettblad. Vilket jag antar att många av er gillar, jag tycker inte om palettblad. De har även skrivit cornflower och när jag tittar så ser det ut som blåklint. Det står även lite andra örter, moss rose som ser ut som blommor, röd basilika. Alltså det går att odla så himla mycket och jag kan hitta mer på deras hemsida som heter Click and Grow. Jag vill ju bara säga det också att det här är ju inte sponsrat. Jag hoppas ni förstår det. Jag är jättenoga med att märka ut sånt. Jag har ju ändå jobbat som influencers i nästan 6 år nu. Men det här är alltså en födelsedagspresent som jag har fått och som jag naturligtvis vill dela med er för att det har ju med växter att göra. Men bara så att alla förstår det. Och jag tänker väl att vi kör igång. Alltså nu börjar jag odla. Jag kommer ju naturligtvis att uppdatera er med hur det gick och vad jag tycker om den. Så det kommer en recension, men det kommer ju dröja med tanke på att det tar liksom en till två månader att få de här kapslarna att växa upp och bli grönsaker. Men vill ni ha lite klipp och sånt, följ mig alltid på Instagram, där uppdaterar jag. Och de här två är till för lampan. Som ni ser så är lampan rätt låg nu. Men med tiden så kan man alltså höja upp lampan till 3 nivåer om detta är den första. Så man helt enkelt kopplar i de här så att den blir ännu högre, vilket är skitbra. Så att jag ser så mycket fram emot det här och som sagt, vi kör! Så får ni hänga med nu när jag startar den här lilla grönsaksresan.
Jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Jag måste säga att det här faktiskt varit en av de roligaste unboxing-videosarna som jag har gjort. Jag är superglad att jag fick det här i födelsedagspresent, för att det passar verkligen mig så bra. Och det ska bli så himla spännande att se hur det här kommer fungera. Och som sagt, recension kommer, men det kommer ju dröja ett par månader innan den kommer upp, eftersom det tar så pass lång tid för grejerna att växa. Men jag hoppas verkligen att ni är lika taggade som jag. Jag kommer ge uppdateringar på min Instagram naturligtvis. Glöm inte att gilla den här videon, kommentera jättegärna. Om ni har något liknande hemma så får ni jättegärna ge tips och tricks och idéer och bara berätta vad ni tyckte om det. Och så kommer som sagt recensionen lite senare. Så får ni ha det jättebra, så hörs vi i nästa video.